4589 kom till Strömvallen för att se Gävle mot AIK. Gävle på en sjunde plats med 6 inspelade poäng. AIK på en 14:e med bara 2 inspelade poäng. AIK jagade sin första seger och man jagar också sitt första mål. Första möjligheten får man i 27:e minuten. Han vill Bahio är det som får chansen. Viktor Lundberg involverad också. Sen är det ett skott utifrån ifrån Sells och Borges, men inget mål än för Andreas Alm och AIK. Det är Jens Portin som är på Lundberg lite grann där. Hugosson med räddningen på Bahuis avslut. Men 0-0 på Strömvallen. 39:e minuten nu. AIK hörna, faktiskt lagets 10:e hörna efter 39 minuters spel. Ibrahim Moro är det som trycker till ett skott, men riktningen är inte 100%. Och Hugosson behöver inte agera. Någon stor AIK-dominans spelmässigt, men skott på mål, det var inte särskilt vanligt att se i den första halvleken från AIKs sida. Vi flyttar till den andra halvleken och 3 minuter gammal när Oremo får en möjlighet. Jonas Olsson med inlägget. Ivan Torina, bra placerad, behöver inte agera allt för mycket. Men det där var Gävles första chans i den här matchen och en bra möjlighet för Johan Oremo. Matchen tände till ganska rejält sista halvtimmen in i 57:e minuten här och Martin Motumba som kommer få en möjlighet från sin vänsterkant. Det får inte riktiga träffar, men det är så nära att ställa till det rejält för Mattias Hugosson. Men ännu inget mål för AIK. Fin möjlighet härifrån Martin Motumba. Nabil Bahoui har varit bra för AIK och skapat också en möjlighet i den 63:e minuten. Tar sig fram här i ett jättefint läge, men avslutet sviker honom den här gången. Och återigen så kan Mattias Hugosson se en bra chans för AIK att smita utanför passningen ifrån Henok Goitom. 65:e minuten nu och en soloride ifrån Simon Lundevall som drar ifrån Helge Danielsson, tar sig loss ifrån Majstorovic och så löper han in i straffområdet och tar skottet själv, men Ivan Torina är bra med och parerar. 70:e minuten, frispark för hemmalaget. Alexander Faltsetas är det som får ta hand om frisparken och den här smiter strax utanför Ivan Torinas högra stolpe. Jag har ju sett det tidigare säsonger att Faltsetas är en bra frisparksskytt för Gävle. Det där är inte långt borta. Målnollan skulle spräckas för AIK och det gör den i den 76:e minuten. En hörna som man nu ute hos Ibrahim Moro lyfter in den och bollen till slut hos Sells och Borges som trycker till och ger AIK ledningen. En hel del tillresta AIK-supportrar givetvis oerhört glada, liksom Andreas Alm och Borja Novakovic. En rensning som inte lyckas få undan 100% och Borges då bra placerad, tvekar inte utan trycker in den och Hugosson får kapitulera efter 76 minuter spel. Men Gävle är svårslagna på Strömvallen. Frispark i den 84:e minuten. Faltsetas igen och den här gången kan inte Torina förhindra bollen från att smita in. En riktigt delikat frispark ifrån Alexander Faltsetas som noteras i sitt andra mål den här säsongen. Och Ivan Torina gör sig lite illa i med den här situationen. Landar lite olyckligt, men Faltsetas frispark når. Kan man ju titta på ett par gånger. Otroligt fin frispark ifrån Gävlespelaren. Och bara ett par minuter efter det där målet så tvingas Ivan Torina att lämna plan. Och tungt givetvis för AIK för att få utmärkt Torina skadad. Men man skulle få glädja sig för i den 95:e minuten lyfter Per Karlsson in bollen. Henok Goitom skarvar vidare. Kennedy, Igbonan Ike är det som gör 2-1 för AIK. Och Kennedy, Igbonanike, förra året i Djurgården gör sitt första allsvenska mål i AIK-tröjan. Per Karlsson lyfter in den lite på chans. Henok Goitom skarvar vidare. Hugosson kan inte komma åt den här bollen. Och bitter förlust givetvis för hemmalaget Gävle. Men en mycket
önskad seger ifrån AIK som därmed tar sin första seger för säsongen och man klättrar tre placeringar till en elfte plats. Gävle tappar en placering och åker ner till en åttonde.